Sofia, det här är ju ett musikpris. Har ni någon låt som är liksom er låt som par? Ja, vi har två faktiskt. Två låtar som... den ena heter Rio med Duran Duran. Duran Duran har för övrigt jobbat väldigt mycket med Nile Rodgers. Just saying. Även får jag ta den andra då? Ja, bara för att visa att jag kommer ihåg den. Ja. Madonna och La Isla Bonita, en riktig 80-talsklassiker. Två ja. Låtar har vi ihop. Ja, och Nile Rodgers har även jobbat med Madonna. Hela Like a Virgin-plattan. Så du ser någonstans är det Nile Rodgers som står liksom bakom och som par på något sätt. Ja. Romantiskt. Ja. Eller hur? Vem är mest romantisk av er? Det är definitivt jag. 100%. Det är liksom, det är 100-0 där kan jag säga. Och avslutningsvis då, vilken är er bästa karaoke-låt? Eftersom jag bara sjungit karaoke två gånger i hela mitt liv. Den ena var My Way. Det lät förfärligt. Det andra var Sommartider med Gyllene Tider. Och det är ju bara att skråla på. Ja, det var exakt den jag skulle säga. För att den är ju lättast att sjunga Sommartider. Man kan hela texten. Och det blir liksom aldrig fel. Så att jag paxar den. Jag tar Sommartider. Okay. Vem är mest på att sjunga? Där är han igen.